Härligt, Falkenbergs golfklubb, och det blåser lite från havet. Vi ska in i tallkorridoren och jag ska spela med ett trevligt par, Henrik och Jeanette. Medlemmar här sedan ett antal år. Mm, jättetrevligt. Ja, vad gillar ni er hemmabana då? Ja, vi tycker den är helt fantastisk. Kvaliteten är enorm, alltså välskött. Man hittar alla bollar även om man slår sig undan ibland. En otroligt fin bana. Så vi städat i skogen? Absolut. Ja, bra, det gillar jag. En liten formsvacka nu. Henrik Bertilsson, gammal allsvensk skyttekung. Inte så gammal är du inte, men före detta allsvensk skyttekung. Och kom direkt från parkeringen. Hur Absolut. Stela höfter är det på en gammal fotbollsspelare? Ja, det är väldigt stela höfter. Men bollen ligger stilla i alla fall. Ja. Du är inte på fotbollsspelare. Nej, du ser, det blir bra. Det är bra möjligheter. I årets roadmovie ska jag golfa mig från uppväxtorten till hemmaklubben. Resan går längs E6, E20 och E18. Och jag kommer att träffa härliga människor, se magiska platser och spela massa golf. Jag kanske inte besöker just din hemmaklubb. Men jag är ändå säker på att det här blir en berättelse som bevisar hur fantastiskt Golf Sverige är. Det här är Omvägen hem. Ja, här är det sol och hav och strand, men vi ska faktiskt in i tallkorridorerna, men det är bara 5 kilometer härifrån, Falkenbergs golfklubb. Vad är ettan för hål då? Ettan är väl ett par 5, rakt och långt, så att spelar man en bra dag når man in på 2, men det är väldigt sällan jag gör det i alla fall. Ja. Du har säkert möjlighet. Jag älskar att inleda med en par 5. Då kör vi. Men man ska inte vara lång, ser det ut som. Nej, helt inte. Och vad toppar, den är perfekt. Den är jättefin. Ja. Det är för hans boll då. Ah, riktigt bra putt. Ja. Ah, yes. Vilken morgon. Det här, det är inte ens, morgon. Har bara gjort birdies på Falkenberg. Ja, den är jättefin. Blås i vinden nu då. Ja, jättefint slag. Tack. Åh, grymt slag. Härligt. Ja, den är bra. Nej, snyggt slag. Ja, tack. Skäggtorvan. De kände som att det var ett bra slag. Bra slag. Ja, jättelig, Jeanette. I'm gonna wait. Nej! Åh, vad gött det har varit att driva en sån lång. Och den är hård, den. Hej då. Hej då. Du kanske skulle sagt till dig innan. Nej, jag såg ju Jeanettes putt. Jag rullar fort här. Så du rädde bäcken slutar ner där. Precis. Det är det bästa slaget egentligen. Ja, för då öppnar du på rätt ordentligt. Ja. Så man ska långt ner mot eken där. Så är ju, kan man säga. Det är ju smartaste. Eller rakt över om man har längd. Om man har trycket, ja. Att det är ju roligare. Högvariant. Men det är 2,75 längst bort, så det gäller ju verkligen att ha koll på grejerna. Funkar det med? 4, vilket bra hål. Kort vänster här, enklaste slaget. Öppnar inte upp grin. Lång höger, kort vattenhindret. Rätt svårt slag, öppnar upp grin fint. Eller som jag gör, driver över alltihop. Bra, Jeanette. Där nere i den korridoren, ja. Snyggt. Precis. Bron, ja. Det här man tar på Falkenberg, ja, tar man bilden här. Eller hur? När man står på bron här. Ja, den är fantastisk. We'll be right back.
Bra, Jeanette. Bra. Och så spin tillbaka nu. Vilket slag. Tack. Och fina sjua nu, kort par femma. Hur börjar ni spela golf då? Ja, nej, men vi började ju alldeles för sent kan man väl säga. Vi var nästan 45 år och hade barn som höll på att flyga ut huset och kände att vi ville göra något tillsammans. Så ni har börjat tillsammans med golf? Ja, gud vad underbart! Ja, det har varit härligt. Vi spelade väl från första stund. Vi tog grönt kort och sen har vi kört tillsammans. Ja. För mig var det nästan en förutsättning att Jeanette skulle spela, känner jag. Ja. Oj, vilket slag! Bra slag! Tack! Bra slag! Bra! Jättefint slag! Vad som det var beställt! Fantastiskt slag! Ja, tack! Wow. Yes. Ja, vad säker du är! Tack! Vad önskas min herre? Det här man gick in och beställde mat innan. Nu går man och ritar sina nya bollar här i rött när man har slagit i vattnet. Det är det man gör nu för tiden. Ja, det är bra. Det stämmer ju här på Falkenberg. Ni har det rätt bra hemma. Eller hur? Vilken bana. Tian, liten sån här taktisk par fyra igen. Placera ut den bara. Men en Alexanderssonare, ja, säger du? Ja. Niklas Alexandersson är från Falkenberg, vet jag. Vad är en Alexanderssonare då? Niklas Alexandersson är från Västergebro som ligger utanför Falkenberg. Hans pappa Lennart, en gammal allsvensk fotbollsspelare. Inte alls på Niklas nivå, men han har en baksving som är som inte jättehög. Men han knackar fram. Och när han ligger ungefär 90 meter från hål som du gör, mm, så vill han inte lyfta dem. Utan han vill hålla dem hyggligt på backen. Så rullar upp dem med en järnsjua. Rullar upp med en järnsjua. Ja, så nu är det dags för en Alexanderssonare. Ja. Hyllning till Lennart då. Ska vi se om vi klarar det lika bra som honom. Mycket fint slag. Wow. Upp nu då. Åh, kolla, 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 kolla. Ja då. Tack så mycket Lennart. Nej, bra. Kolla. Yes. Ja då, en enkel birdie. Snyggt. Bra jobbat. Ja, den är hur bra som helst. Vilka slag. Tack. Vilka slag. Mycket bra slag. Bra golfslag. Snyggt, Jeanette. Ja, chefen själv kommit hit, Fredrik, ut och kollar. Och ni har det väldigt bra när ni är hemma på den här klubben. Ja, men det har vi. Det är ju en klubb man ska trivas i helt enkelt. Ja. Det känns ju som att man gör det. Det är oerhörd spelglädje och spelbarheten jobbar ni med. Jag tänker, du har ju varit i 21 år nere på Bellic-området. Vad har du tagit med dig från det jobbet där nere och jobba med turistgolf och sådär hit till Falkenbergs GK? Framförallt är det att folk ska trivas på anläggningen. Ja. Och sen att det ska vara en anläggning för så många personer som möjligt. Det är därför det är kul att banan spelas ganska snabbt. Man hittar bollen. Det finns ändå sina utmaningar. Traditionen finns ju här också. Mm. Ja, men det är jättekul. Mycket olika. Vi har använt hela baggen redan. Jag älskar det. Superkul. Ni gör det bra. Kul att ni är här. Ja. Åh, vilket slag. Herregud, så bra. Kul att spela med så bra golf. Ja. Du, bara Henrik, vi står och väntar här på 16:e. Så ser jag där, är det ett korsband eller vad, hur, när var det? Ja, precis. Fotbollsspelare. Ja, det är det. Mitt gamla fotbollsknä där. Jag skadade mitt korsband 93.
Och det var väl den tiden jag var som bäst som fotbollsspelare. Det var det året jag vann skytteligan allsvenskan 93. Jag hade gjort 18 mål på 18 matcher och skadade mig så jag kunde inte vara med resten av matcherna. Men läkaren som opererade mig frågade om jag ville fortsätta spela fotboll och det ville man ju såklart. Alltså det kommer inte bli något snyggt där, men jag sa att jag ska ta kjolen då så att bara kör. Ja. Så det blev ju ett där som blev en 30 cm någonting. Hajbetet körde jag med ett ungdomsråd, en ungdomsledare i Stafsingen, sa jag, killen undrar ju vad har hänt? Nej, det var en haj som bet mig när jag var borta i simmar jag. Sen kom jag tillbaka och spelade många år efter det. Så att, men det är klart att det var ju lite som att bryta. För du slutade i Falkenberg, var det var ju 2000-talet? Ja, 2002 som jag spelade sista året med Falkenberg. Vi gick upp i Superettan då och sen dess har Falkenberg varit i elitfotbollen. Det är också en sån kul grej i Falkenberg att gick upp det året och de har varit jätteduktiga och var kvar. Idag spelar man i Allsvenskan, så att man etablerar sig. Du, jag får bara fråga, idag är det derby mellan Falkenberg och Varberg som ju utan publik för första gången någonsin. Var är hjärta, var är fotbollshjärtat någonstans? Det är ju inte i Varberg förstår jag, men jag tänker på HBK där du har haft framgångar. Ja, men det är ju HBK och Falkenberg som delar på hjärtat kan man säga. Det är gulblått. Det är gulblått, ja, okej. Sedan 1949 är det inte många som har stannat på 16 grin, säger man. Nej, men 16 är långt, par tre banans svåraste hål, säger jag nu här. Sticker ut hakan och säger, vilken grin alltså, jag har aldrig sett något liknande. Man kan tro att Jack Nicklaus har varit här, han brukar ha såna här griner brukar han göra. In i helvete bra slag. Wow, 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 wow. Ja, det var aggressivt. Bravo, bravo. Nej, nu är jag nere i den där avrinningen. Jag såg den. Avsluta par 3, par 5, par 3. Men ändå så här, men tuff avslutning tycker jag. Och rolig. Ja, precis. Och här sitter de då och tittar på sin dagens, vad vi håller på med, va? Ja, de vet ju att du är här idag. Artonhåll på Falkenbergs GK med Sveriges kanske trivsammaste par. Tycker jag, vad härliga ni är. Och lika så var det med banan. De är också väldigt trivsam. Otroligt rolig spelare, fantastisk skick. Letar inte boll någonting. Och det gick snabbt så du hann till ditt möte. Uppskattas. Ja, det är jättebra. Stort tack för idag. Tack så jättemycket. Ja, trevligt. Välkommen tillbaka. Ja, gärna. Det ska jag gärna göra. Tyckte ni om det här klippet? Visa det med ett klick på tummen upp. Och kom ihåg att prenumerera på den här kanalen.